Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Williams. Och så Müller är tillbaka till Williams som håller i ett bra skott. Och så studsar den jättekonstigt i sargen. Fram till Davidsson som gör 1-0. 3:46. Ja, Davidsson brukar hålla sig framme eller runt kassen och göra de här målen. Det är inte tur när han är där, utan han är förbannat skicklig på att vara där runt omkring och peta in de här puckarna. Vi ska kolla på reprisen här när skottet kommer från Williams. För det ser ut som att pucken tar faktiskt på huvuddomare Bergman här bakom mål i det läget och studsar fram till Davidsson. I sådana fall oerhört tungt här för Timrå som håller på att diskutera lite med Västerås. Ställer upp, Williams får läge att skjuta 2-0 och då sitter den i främre krysset. Här visar han sin styrka i slagskottet. Ja, du sa det tidigare att spelaren här, Boys Rotevall, fick ett skott på sig. Det gör förbannat ont. Och det är bara för att Williams har förmodligen ligans bästa skott. Och här får han ju visa varför. Samtidigt ska jag också säga att det är Timrås egna spelare här. Man ser på reprisen som täcker målvakten. Han går ner, hamnar lite på mellan. För inledningen. Här kan det bli farligt. Skott. Brynäs Sven och pucken är fri. Och i mål! Det är reducerat. Där kommer 1-2 målet för gästerna. Dahlén som håller sig framme och slår in en retur. Och jag pratade om tidigare här. Man får börja med en blockering i anfallszon. Och så bygger man upp det här momentet och spelar sin bästa hockey under den här matchen. Och lyckas göra 2-1 och helt plötsligt tillbaka i matchen. Jonathan Dahlén, född 1997. Gör sitt fjärde mål. Ynglingen Dahlén här och håller sig framme. Och det är återigen Brynäs Sven som, kan jag tänka mig, får assistpoäng i och med det där skottet. Ja, det är precis att han får möjlighet istället för Timrå. Lindgren spelar bak och 2-2. Så fort kan det gå när man tappar pucken där. Simon Fernholm är framme och stöter in kvitteringen 19:32. Ja, det målet börjar med att Vikspelaren tappar i pucken här uppe. Timrå lyckas ta tillbaka den. Men innan dess, alltså, Timrå har ju, känns som, 2-3 lägen att göra det här målet. Alexander Lindgren har ju en otrolig passning bakom ryggen och det slutar ju med att, ja men... Berg och möjlighet, han spelar! Och Mattsson räddar inte, utan Gråns trycker in 3-2. 3,5 minut kvar. Det låter som att den tar på målvakten Mattsson och in då. Men Jonte Berg, vilken fart! Trampar runt och så lägger han över till Gråns som inte har öppet mål men får ett riktigt bra läge. Ja, det är Västerås fjärde formationer som alltid nöter på. Och så får man en sån här utdelning i slutet på matchen. Ja, det ser Mattsson är ju på den, men pucken går in till slut. Timrå men lyckas inte. Lihagen till Urbas som kan skicka in den i mål. Han gör det. Västerås kommer att besegra Timrå. 4-2. 19:05. Jan Urbas.